För mig drömmen det är absolut ta nästa steg i Allsvenskan och förmodligen ut i Europa med Dalkurd. Att nå så högt upp som möjligt, toppen av fotbollen, det måste alltid vara målet. Sen om det tar 20 år eller 30 år eller 5 år, det spelar ingen roll, utan målsättningen att nå högsta toppen. Dalkurd har alltid varit en klubb med gränslösa ambitioner. Efter starten 2005 tog det bara 5 säsonger för det kurdiska Borlänge-laget att gå från division 6 till division 1. Och i fjol tog de äntligen steget upp i Superettan. Och frågan är var resan ska sluta. Nyligen gick 2 kurdiska miljardärer in med kapital i klubben, vilket redan har resulterat i 2 landslagsmeriterade spelartillskott, Tom Söderberg och Dusan Djuric. Det är klart att det har hjälpt till i budgeten lite grann. Sen jobbar vi på exakt samma sätt som vi gjorde i division 1. Vi tog många talangfulla spelare och sen spetsade vi det med 2-3 stycken uppifrån. I år är det ganska lika tänk. Det är ingen skillnad att vi har tagit in 2. Det blir nog en till 3 som ska spetsa till gruppen lite mer. Och nu var det större namn än för många. Men ingen skillnad, utan vi jobbar på exakt samma sätt. Sen har det blivit en liten boost i budgeten självklart, men ingen större. Inför starten av Superettan i början av april hoppas Adil Kisil kunna förstärka laget ytterligare. Det har ryktats om Djurgårdens Amadou Javo, men för fotbollstokiga kurder världen över finns det ett namn som lockar ännu mer. Dalkurd rycker nämligen i Dennis Naki som spelat i högsta ligan både i Turkiet och Tyskland och är en stor symbol för den kurdiska kampen. Han är en spelare som på flera plan skulle kunna förstärka ett lag som lever mycket på sin kurdiska identitet. Det är klart det är viktigt. Om vi tittar hur våra sponsorer ser ut, våra största sponsorer idag, så är det kurdiska företagare runt om i Sverige och nu i Kurdistan till och med också. Så det är klart att det har lockat dem att visa stöd för det här laget och gå in ekonomiskt och hjälpa till med sponsring eller vad det nu kan vara. Den identiteten kommer alltid ha en stor betydelse för den här föreningen. Det kan vi inte bortse ifrån. Men vi får inte glömma heller att vi alltid är en förening från Dalarna, från Borlänge, och vi representerar folket i Dalarna först och främst. Vi har haft mycket krig och elände i våra hemtrakter. Vi har inte fått oftast inte ens prata vårt eget språk i vårt eget hemland. Och nu när de ser att vi har ett så bra fotbollslag i Europa som kämpar och sliter med den kurdiska färgerna på bröstkorgen, för dem det är obeskrivligt, och det är det även för oss också.